Fortsatt glada börser i spåren av minskad AI-oro och läkemedelsjätten AstraZeneca de överträffar förväntningarna. Och sen kan vi inte låta bli att prata lite mer om Novo Nordisk. Välkomna till Börslunch. Eller Börsfru. Ja, det är tisdag den 10 februari och med mig så har jag Amena Bejan från Reman och Partners läkemedelsförvaltare. Ja. Vad är din känsla så här på morgonen? Nej, det är en bra start på morgonen. Ja. Positivt från AstraZeneca bland annat. Vi har fått en rad andra rapporter också, men vi börjar med AstraZeneca. Och sen ganska stora rörelser i marknaden överlag, även om Stockholmsbörsen ser ut att få en hyggligt lugn start idag. Tokyobörsen har ju fortsatt upp också efter helgens parlamentsval och på valutamarknaden så är dollarn fortsatt svag efter att Kina vill minska exponeringen mot USA. Och det är en ganska stökig period just nu. Vad är din känsla för börsen om man tittar generellt? Ja, kanske något avvaktande. Om man tänker i vår sektor, hälsovårdssektorn, så har det varit en viss rotation mot defensiva inledningsvis, men jag tycker ändå att det känns ganska bra. Hälsovårdssektorn har ju samtidigt haft det tufft under hela 2025 eller egentligen flera år. Hur är din känsla nu inför 2026? Större skifte mot fundamenta. Vi kommer att prata en del kring de här policyriskerna och hur de har minskat och tycker det här kommer bli ett normaliseringsår. Så jag ser positivt på läget. Och vi har ju även fått en del rapporter som sagt och det har varit lovande signaler från konsumentbolagen om inte annat. Thule till exempel, de har lyckats vända från negativ organisk tillväxt till oförändrad i kvartalet. Och vår analytiker Martin Blomgren han hälsar att det är bra gjort i en fortsatt tuff marknad. Särskilt som RV-segmentet och husbilar sticker ut. Och bolaget ökar också marginalerna. Konglomeratet Storskogen de kom in något bättre än väntat och bolaget säger att man ser en återhämtning för konsumentrelaterat. Och sen har vi pratat mycket AI-oro och TSMC de har släppt månadssiffror där försäljningen växte med nästan 40% i januari i årstakt. Och om vi går över på AstraZeneca så har vi haft en solid rapport. Hyggligt i linje åt det positiva hållet. Som sagt, man är stark på rätt ställen. Kina-försäljningen och föll något, men det var välflaggat inför rapporten. Vad säger du, Amme, om rapporten? Är det något som sticker ut? Jag skulle använda samma ord som du. Det är en solid rapport. Man är ju mitt uppe i en tillväxtperiod. Man är ju egentligen snabbast växande bolaget efter Lilly. Och alla har ju ögonen på målet 2030. 80 miljarder dollar i försäljning. Och jag tycker man är väl på väg mot det. Kommer man eventuellt nå de här målen tidigare än vad man sagt tidigare? Jag tycker att idag så finns det absolut en möjlighet att det kan bli så. Man var lite skeptisk när ledningen först annonserade ut det här. Om man tittar på varför jag tror det så är det ju framförallt för ett antal produkter som nu verkar bli riktigt stora marknader. Det är inom bröstcancer, inom genetiska hjärtsjukdomar och högt blodtryck framförallt. Där alla de här tre områdena kommer vad det verkar bli kanske 5 miljarder dollars produkter. Mm. Så att det är den här bredden som gör att Astra är väldigt attraktiva. Precis, för tidigare så hade man mycket färre blockbusters och nu fler då. Ja, det var tidigare i pipeline och man visste inte riktigt hur det här skulle falla ut. Och det var fokus på ett smart cellgift, Dato DXD, inom bröst- och lungcancer. Men nu har liksom bilden breddats och vägen mot 80 miljarder är betydligt tydligare och ledningen är ju väldigt bekväma i att annonsera ut det också. Och samtidigt så har de haft lite stök. Det har varit tullprat, det har varit, där klarar de sig hyggligt bra med tanke på att de har tillverkning även i USA. Men sen har det varit det här kring prisförhandlingar och Most Favored Nation, hela MFN. Och där har man varit väldigt samarbetsvilliga från AstraZenecas håll. Verkligen. Har du någon mer spaning på det? Ja, nästan alla bolag har ju slutit avtal nu. Jag tycker att bolagen har ju liksom hittat en gyllene medelväg där man har slutit avtal framförallt kring produkter som är på väg ut och tappar patent. Men det här är ju det som egentligen har lyft lite av osäkerheten. De flesta stora bolagen som har rapporterat har ju belönats av en rapport enligt förväntningar. Och mycket är ju för att den här oron har minskat då. Och hur tycker du att kursen i Astra har reagerat och svarat på allt positivt som händer? Jag tycker att det är en ganska sund reaktion. Jag menar, det är ju tidigare under 2025 så kunde ju kursen gå lite på när stora datasläpp kommer. Man vill inte ta för stora risker i närtid. Men om man också blickar framåt så tycker jag det ser väldigt bra ut för Astra. Man är som sagt det snabbaste växande bolaget efter Lilly.
Och samtidigt så växer man rekordmycket, eller man satsar otroligt mycket i Kina, både inom cellterapi och obesitas. Hur ser du på Kina-satsningarna? En väldigt logisk utveckling. Tittar man senaste 12 månaderna har 30% av alla affärer, alltså partnerskap, skett med kinesiska bolag. Så att det här är en naturlig utveckling. Det här är ju ett sätt att hitta fler produkter och framförallt ta dem snabbare till marknad. Så Astra går ju i bräschen här. Jag hör att börsen är öppen och om vi kikar på hur mottagandet utav Astra är så är aktien svagt ner faktiskt i öppning, vilket förvånar mig. Förvånar det dig? Ja, det är ju väldigt små rörelser. Jag väljer ändå att blicka lite längre fram. Jag tror att det här kommer mottas positivt. Också i linje med hur man har pratat hela året hittills om 2030-målet. Ja, och sen har vi även fått rapporter ifrån som sagt Thule som verkar svara upp nästan 10% upp. Resterande ser väldigt svagt ut i Alimak, det var ju något sämre än väntat där. Och sen har vi Wihlborgs upp 1,14, lite bättre resultat var det väl samtidigt som de visade på rekord i hyresintäkter. Och sen har vi Nelly som växer försäljning och resultat och marginal men ser ut att rasa. Så att det är mindre spännande får vi väl ändå säga. Och sen har vi Medicover som har kommit med rapport. De har även släppt nya finansiella mål. Och dessutom så har man en investerardag imorgon. Och sen om vi kikar på en annan undergrupp ska vi väl säga. Längst ner ser vi Novo Nordisk. De är ner 0,5. Inte jättemycket kanske med tanke på att de har fått ett FDA-brev, en varning egentligen kring reklam som har skett i USA i media. Och då har man marknadsfört tabletten, deras orala Wegovy. Och där man då påstår att det är säkrare och bättre, mer effektivt någonstans än sprutor eller andra GLP-1-produkter. Hur vanligt är detta att man får den här sortens varning vid sånt? Det är relativt vanligt. Det som är intressant för Novos del det är ju att man har en tydlig strategi att vara mer aggressiv i sin direktreklam. Om man riktar sig ännu större fokus mot direktkonsument. Så inte förvånad egentligen att man lever lite på gränsen. Men det är relativt vanligt. Sen har det varit en extrem turbulens kring hela historien kring Hims and Hers, som säljer de här compoundersna eller sammansatta läkemedelskopiorna kan man säga. De är inte FDA-godkända. Nu har ju Novo gått ett steg längre och faktiskt stämt Hims and Hers. Hur svarar man på en sån grej? Äntligen kan man väl säga. Ja. Det här är ju ingenting som egentligen får ske, att man får göra kopior så systematiskt. Så att den stora frågan kanske är varför Novo väntade så länge. Verkligen. Har du någon tanke? Ja, jag skulle då vilja rikta blickarna mot FDA, amerikanska läkemedelsverket, för att redan när de här kopiebolagen började för ett par år sedan så har man ju valt att inte trycka till dem. Men det som har hänt nu, det är de här berömda MFN-avtalen återigen. Novo och Lilly slöt avtal med Vita huset kring billigare pris för de äldre inom statliga sjukförsäkringssystemen, Medicare, Medicaid. Det har gjort att nu har man ju uppnått sitt mål. Administrationen älskar att jobba med morötter och piskor. Mm. Nu när man har nått målet vill man också inte tillåta de här kopiebolagen. Så Novo har passat på. Nu ser man sin chans att faktiskt trycka till det här existentiella hotet. Och samtidigt så har vi ju sett det här speglas i aktiekursen om inte annat. Så att den har ju haft en turbulent tur, speciellt kontra om vi tittar mot Köpenhamnsbörsen egentligen. Vad är din reaktion när du ser det här? Ja, alltså, man växer ju för långsamt. 2026 visste man redan innan skulle bli ett tufft år, redan innan man vinstvarnade återigen. Det här handlar ju om att man har primärt så är det att man har underskattat konsumentmarknaden. Och det är också i linje med de här kopiebolagen. Det är väldigt viktigt att få till det. Men för Novos del så måste man fortsätta det här fokuset man har på kanaler där man har direktbetalande konsumenter. Det är det snabbast växande segmentet. Tror du att det här kan vara en vändning nu, det som händer med FDA? Det är en viktig pusselbit. Det viktigaste för Novos del är ju att upptaget av Wegovy ökar igen. Man måste helt enkelt öka sin försäljning. Och det här MFN-avtalet som träder i kraft i sommar är en viktig pusselbit. Kanske kan de här kopiebolagen också öka upp upptaget. Då. Så allt handlar om volymer för Novo i år.
Samtidigt så har ju Novo också fått kritik och förra veckan så fick ju bolaget själva ett som sagt varningsbrev som vi var inne på. Och FDI menar ju att den sortens kliniska bevisning som de skulle visa upp med att vara bättre och säkrare. Hur ska de svara på det här? För de har ju nu 15 dagar på sig att besvara själva kritiken. Ja, Och precis. varningsbrevet. Det här är alltid liksom hårfina gränser. Vad stöder liksom resumén, labeln? Vad finns det för stöd i den för olika belägg? Ja. Eller vad det finns för belägg där? Och jag tror att man kommer hitta en wording som kommer passa. Det är möjligt att man får dra tillbaka det här, men jag tror att man kommer fortsätta ligga på gränsen i sin marknadsföring. När du säger dra tillbaka, du menar inte läkemedlet utan du menar reklamen. Precis. Att man drar lite tillbaka på vilka ordval man gör. Precis. Och om man tittar på Eli Lilly eller Novo till exempel, den eviga frågan. Eli Lilly är ganska högvärderad eller högt värderad medan Novo betydligt lägre, speciellt nu. Vad köper du helst? Nej, men i närtid så är det definitivt momenten för Lilly. Man har ett växande upptag. Det här MFN-avtalet kommer gynna båda. Men om vi ser i närtid så ser det bättre ut för Lilly. Man är mer diversifierade. Novo behöver som sagt öka försäljningen 2026. Man behöver ha lite framgång med studiedata och man behöver vara lite mer aggressiva kring uppköp. Och tack snälla Amer för att du drog denna intressanta, vad säger man, värdefulla insikter. Och missa inte heller Börslunch där Carl Larsson och Jon Arnell gästar Gabriel och Ellen klockan 11.45. Och ja, imorgon är vi tillbaka precis som vanligt. Det är ett vanligt börsfrukost klockan 8.55. Missa inte det heller. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.